God kväll! Jag heter Axel och nu ska jag läsa den här dikten för er. Först håller direktören tal och säger till personalen: på grund av vår stora generositet på de fyra jul här i salen, så ät och drick och förtär så länge er benen bär. Konjak åt far, likör åt mor, snart löser åt varje stämning. Man tänder kranen, tomteblås, det skapar en vacker stämning. Fyrverkeri, hurra! Jultomten är full och glad. Och barnen dansar kring granen. Gud stöter över julsången. Små grodor är lustiga att se. De sjunger minst 100 gånger. Räven är kry och rask. Och far, han dricker kaffekask. Lucian med sitt änglahår har tittat för djupt i glaset. Hon flörtar vilt med direktören som ska betala kalaset. Han söker gärna tröst vid hennes runda bröst. Och tomten, han har tappat sitt fina skägg och finner lite ord. Då skrattar alla barnen små, men Lasse lite, han gråter. Som bara Lasse kan, för han tror på tomten här. Lucian viskar till direktören att vill du så kan du få mig. Men ge det till tåls en liten stund, så jag slipper ha kronan på mig. Dröj bara en kort minut, tills ljusen har brunnit ut. När festen är slut, då går man ut på stan och blåser i papptrumpeten. Och julefri över nejden rå, som det så vackert heter. Och tomten är full som ett as, så det är ett riktigt kalas. Nästa år kommer han igen, säger barnen, och då får vi klappa av. Men tror de det, så tror de fel, för i år blev han lagd granen. Slå i med era öl och mjöd, jultomten är faktiskt död. God jul! He sees you when you're sleeping in